Så, jag hoppar vi ut. Hej då. Woo! Oh shit. Någon kommenterar att jag ska ta en helikopter och flyga upp till maxhöjden och hoppa ut och landa i en pool. Wait, går det ens utan fallskärm? För jag har ingen fallskärm och han sa att jag inte ska använda den heller, så det är väl bra. Men så vi åker först till områdena där de har pooler, vilket är i Vinewood Hills. Och sen så åker vi bara rakt upp. Okej, vi är snart vid toppen av världen. Jag tror att när vi börjar se om... typ när vi slutar se marken och bara se skyskraporna, då är vi allra högst upp. Så ja, det är ett tag kvar, men om vi sparar där uppe så blir det bra. Eller det känns som den har stannat här. Jag har varit här jättelänge. Jag tror det här är maxhöjden, men i alla fall. Så jag sparar spelet här och sen så hoppar vi ur. Åh, herregud, det här kommer bli så svårt. Jag måste stänga av moon gravity också, annars kan vi bara falla jättelångsamt. Så, nu hoppar vi ut. Hej då. Oh shit. Franklin, rätta på dig. Rätta på dig, snälla. Vänd dig om. Ta kontroll över situationen. Franklin. Franklin. Jag kommer bara ramla rakt på vägen. Kan du inte vända dig om? Vänd dig om. Varför står han still i luften helt plötsligt? Okej, nu ser det inte lika lovande ut. Nu kan man bara ramla rakt på. Okej. Jag tänker bara ladda tillbaka till gamla värld. Jag orkar inte vänta på att han ska gå ut i sjukhuset. Vi laddar bara tillbaka. Men nu är vi här uppe igen. Ska bara se ifall min grav blir på. Okej, bra. Nu stänger vi av det, så nu ser vi deactivated. Hoppar vi ut igen och hoppas att Franklin landar i en pool. Det finns en pool, det finns lite chans. Okej, nej, det är bara ett blått tak. Okej, alla får ha drömmar, alla får... Vi kanske landar i den poolen. Okej, nej. Jag vill inte se det där. Ja, men det är svårt att se vart han kommer landa. Kan han inte bara typ... Kan han inte bara försöka i alla fall? Där är min helikopter! Nej! Hoppas att jag landar i en pool. No. Vi har faktiskt en chans att landa i en pool. Jag har faktiskt inte alls en chans att landa i en pool. Du kommer landa på vägen. Franklin. Det där är ingen pool. Det där är ingen pool, Franklin. Nej. Den riktade sig mot en pool och nu är det mot bergen. No. Snälla. Nej. Okej, det här är ett hopp där Franklin bara snurrar. Det måste betyda att det är ett bra hopp. Holy shit, han bara accelererar. Oh no, Franklin. No. Okej, han är en levande snurrsak. Okej, det här är läskigt nu. Franklin, vad gör du? What? Du, nej. Franklin, ta det lugnt nu. Du ska landa i en pool. Ta det lugnt. Jag vet att du är exalterad, men please. Okej, du landade inte ens i en pool. Var det värt att snurra för? Var det verkligen det? Uh-oh. Franklin kommer bli yr igen. Oh god. Okej, nu har du börjat. Han ser helt skum ut. Ifall han landar så här. Medan han snurrar. Det skulle bli fett coolt. Det är typ ett montage eller någonting. Snälla landa i en pool. Okej, snart kommer börja gå fortare. Och då är det då vi vet. Okej. Det där var ingen pool. Okej, Franklin snurrar igen, men varför? Men, vad är det där för hus där uppe på berget? Det ser coolt ut. Snälla, nej. Kan du inte bara landa i poolen någon gång? Okej, jag kommer inte ens landa i poolområdet nu, har känsla av... Det här är helt borta från allting. Ifall ni inte tror att det här är svårt, prova det här själv. Under hur stora oddsen är för att landa i en pool egentligen? Måste vara extremt små. Bara landa i en pool. Om man hade fallskärm hade det här varit så himla lätt. Jag kommer säkert aldrig klara det här. Det kommer ta flera år. Jag vill inte avsluta videon heller för att jag inte sett det, men... Ja... Åh, vad nära det där var! Åh nej, det var så nära! Varför gör du det här mot mig? Nej. Alltså det här kommer ju aldrig gå. Det kommer aldrig gå. Det är helt omöjligt. Det är en dålig challenge. Jag har suttit här. Jag har spelat in i 1,5 timme. Tack för att ni har slösat. Nej, jag skojar. Ni har inte försökt för mig. Ja, det var kul att spela den här videon i alla fall. Jag hoppas ni gillar den. Glöm inte att lämna en like för det här är lång tid. Så
som har tagit på den här videon. Både redigera och rendera och spela in. Så ja, lämna gärna en like för att lyda den, så ses vi i nästa video. Så ha det så bra. Och hej då.